Välkomna allihopa till en ny episod av MyPlayer. Och den här MyPlayer kommer alltså börja lite annorlunda, som ni säkert kommer se på titeln. Det kommer vara alltså något som heter 7 fakta och 2 falska. Jag fick nomineringen av Swedish Gaming, så tack så mycket för honom för det. Och jag visste inte ens vad det var, jag fick kolla runt lite vad det var, för jag fattade inte vad det betydde. Så det ska gå till så här, alltså att jag ska säga 7 stycken fakta om mig, och 2 av dem är falska, och ni ska chansa då vilka av de här 7 fakta som jag kommer säga som ni tror är falska om mig. Och ja, man ska skicka vidare det här tydligen. Och jag tror de flesta i den svenska FIFA-communityn har blivit nominerade. Så jag tror jag faktiskt röstar på Barry Bosa och Clueless Swede. Jag tror inte de två har gjort en sån video än, men jag nominerar de två att göra även den här challenge, eller vad det nu än heter. Nummer 1. Mitt kanalnamn har någonting med en isbjörn att göra. Nummer 2. Min favoritsport är fotboll. Nummer 3. Jag kommer från Libanon, Filippinerna och Brasilien. Nummer 4. Jag är född och uppvuxen i Sverige. Nummer 5. Jag startade YouTube på grund av min syster. Nummer 6. Jag pluggar på universitet. Nummer 7. Jag spelar fotboll regelbundet i en fotbollsklubb. Det var alltså dessa 7 fakta. Ni får chansa då vilka ni tror är falska. Det är alltså 2 stycken av dessa 7 som är falska. Och gissar ni rätt? Eller förresten, alla de som gissar rätt kommer jag faktiskt ta med i nästa video eller någonting sånt. Ni får ha ett par dagar på er. Och ja, ni får bara skriva en gång, chansa en gång. Och ja, lycka till! Och nu ska vi in i den här MyPlayer-episoden. Första matchen är alltså då en Champions League-match som alltså kommer bli simulerad, för jag inte blir uttagen. Och ni ser att det slutar då 0-0. Här kan ni alltså se laguppställningen inför den här matchen som kommer vara mot Parma. Det kommer fortfarande köra en, eller alltså manager kommer fortfarande köra en 4-3-3. Och Christian då på CF-positionen, center forward. Så jag hoppas det går bättre nu och att vi gör lite mer mål som vi borde göra. Som sagt så har jag faktiskt fått jobb i Norge den här sommaren. Jag kommer alltså åka på lördag. Och jag kommer ta med mig mitt PlayStation. Jag hoppas det finns en TV i rummet där som jag kommer att bo på. För annars kommer det bli lite problem med att spela in videos. Men jag ska göra mitt bästa. Som sagt, jag tar med mig mitt PlayStation. Om vi har en TV där så kommer jag göra varje gång jag har tid över eller jag är ledig, så kommer jag göra videos hela tiden. Så ja, det kommer komma lite olika videos. Jag kommer även starta en ny serie, en tränarkarriär då. Fast jag kommer inte säga någonting än, jag vill inte avslöja för mycket. Det är för tidigt för det. Men ja, ni kan se fram emot det. Och jag hoppas jag har bra internet där. Oj, det blev ett skott där. Om det är ett bra internet där så kommer vi fortfarande självklart ta upp, vad heter det, Sveriges väg till division 1. Och ge det en chans till där också och se om vi kan nå division 1 där då. För att vi har inte avslutat den serien, utan vi ger det en chans till. Så ja, det kommer komma massa ändringar och jag hoppas som sagt det finns TV där. Annars, om det inte finns så vet ni varför. Men jag ska försöka som sagt lösa det på något sätt. Vilken boll, Gervinho, den är bra. Nej, straff! Och Christian fixar straff. Mycket bra. Om det är jag som får ta den så hade det varit grymt. Det är det. Ska vi se här. Vi kör höger upp som vanligt. Höger upp! Och det är 1-0 Roma. Christian! Nice! Bra passningsspel. Mycket bra! Nu kör vi! Jag skickar in det här. Längst bort. In med den! Synd. Skicka in den! Christian! Nej! Nej! Stolpe! Åh, jag älskar ju nickmål för att min gubbe är inte så bra på det. Och så kunde jag inte göra det den här gången. Synd! Han kan passa mig här. Han väljer gå på skott! Ribba mannen! Muren går fram! Fusk! Därför man ska skaffa next gen. Är det inte sån domare som sprutar den linjen eller? Grädde. Åh! Va? Han slarvade, han hoppade för tidigt. Det trodde jag verkligen inte. Va? Gervinho, mycket bra jobbat. Alltså det inlägget, jag var inte ens beredd på det. Kolla försvararen, det där var riktigt dåligt av honom. Kom igen Roma. Skott! Bra skott! Och det är en bra räddning från deras målvakt. Den här matchen slutar då 2-0 för Roma.
Det var en lyckad början på episoden. 9,4 då i matchbetyg och även ett mål som jag fixade via straff. Så det var en stabil insats av mig. Vi kan då se här att Christian har 9 mål och han leder faktiskt skytteligan i Serie A. Här kan ni se också att Christian har 9 mål när det gäller då VM-kvalet och det är verkligen överlägset och det hjälper väldigt mycket Sverige och har alltså, det ger Sverige en mycket större chans att komma in i VM, så det är hur bra som helst. Jag är verkligen i form, jag får alltså bli uttagen, jag får alltså spela alltså i Serie A-matchen efter den förra matchen då, Parma, så jag blir inte bänkad eller så, utan vi får spela mot Atlanta, är det så laget heter? I alla fall, och vi ska ta en titt på tabellen efter våra 3 poäng och det för oss till en tredje plats. Och Juventus är då strax över oss med 35 poäng. Nej, vilken farlig boll, Atalanta är på hela tiden, ingen där! Han missade öppet mål, ingen var på honom. Helt seriöst. Det där var riktigt dåligt av honom. Det där kan, vad heter det, tränaren kan inte vara glad över det där. Vad är det för pass? Det var värdelöst. Kom igen nu Roma, vi har inte haft en enda chans. 30 minuter in-game har gått. Ja, hur kan man ha sån tur alltså? Bollen hamnar hos dem. Bra pass in. Mycket bra försvar. Alltså, ni är så dåliga denna matchen. Det är ju så otroligt dåligt. Det här var Ultimate Team, hade quicksold allihopa. Nej, snälla någon. What? Vilket konstigt skott. Oh my day, som han hade gjort mål där, hade dött. Alltså verkligen den sämsta matchen tror jag i hela min MyPlayer-karriär. Så fattig match! Alltså 5,4 i matchrating, alltså det är ju värre än sämst. Hur kan man få så himla dåligt? Titta in det här, vi gjorde ingenting! Så tråkig match, så fattig allihopa. Även jag alltså, det är inte så att jag skyller på mina kamrater. Alla var dåliga i Roma. Även om jag spelade den riktigt dåliga matchen, den förra matchen, så blev jag ändå uttagen för att spela i nästa match mot Lazio. Och jag vet inte varför managern är så snäll. Jag tycker inte att jag borde nästan spela. Men det är han. Han litar på mig, han ger mig chansen. Och vi ser att vi har tappat poäng, vi tappar vår plats, vi är på en fjärde plats nu. Och de över oss, de tar sina chanser och därför leder de. Och jag hoppas vi kan göra det i den här matchen. Men det blir svårt. Det är Lazio. Det är ett bra lag ändå. Frispark då. Vi får inte göra mål nu. Inte. Oh! De är farliga datorn alltså. Gå och lägg ägg. Bra boll där. Åh! Oh, kör Christian! Nej! Bra, vi behåller bollen! Vilken boll! Skjut Jervinho! Åh, oh, vilket snyggt mål det hade varit! Jag ville se repris på den där. Jervinho bombade ut den. Varför? Där då. Kom igen, vilken boll. Åh, Jervinho. Bra, lägg in den. Nej. Åh, vilken block han försvararen fick. Åh, vad irriterande. Farligt, mycket farligt. Lazio. Vilket mål. Eles. Jag vet inte ens vilka det här är för spelare. Kom igen, Christian. Han då, ner. Bra jobbat. Lägg tillbaka till mig. Blir det ett långskott? Nej! Åh nej, Lazio, kolla inte där, det kan bli mål! Vilken räddning! Ah, returen! Ah, det går inte, vi spelar så fattigt, ingen chans har vi fått, vi är så dåliga, varför? Lazio, inlägg kan komma in, det gör den! Nick! Målvakten räddar. Alltså, titta in de här! Lazio alltså, de dödar oss. 2-0. Bra jobbat alltså då, Roma. Ni är sämst. Ännu ett dåligt matchbetyg, 5,8. Och jag gjorde typ ingenting. Alltså, inga skott. Jag behöver skott, jag behöver chanser. Det som jag misstänker, managern tyckte inte jag spelade så bra, så han låter mig inte spela i den här cupmatchen. Och ja, Roma presterar bättre. 3-0 då. Jag får ändå alltså kaptenens, eller vad heter det, tränarens förtroende i nästa match, Hellas Verona, i den här Serie A-matchen. Och jag hoppas vi kan spela den här matchen bra, så att vi kan få en vinst, för att, alltså, jag trodde det skulle gå bra den här episoden, men det gick väldigt dåligt, måste jag säga. Den första matchen gick bra, de andra två inte bra, så jag hoppas vi kan avsluta i alla fall episoden med vinst och lite mål, förhoppningsvis.
Ut på kanten. Mycket bra. Så ja. Kan mata in den. Det gör han. Ah, för nära målvakten. Det här datorn kan inte göra inlägg. Där. Inte han då riktigt. Men bollen hamnar. Den kommer till mig. Varför passade han mig? Du kunde skjuta ut. Jag var inte beredd på den passen. Speciellt inte när det står någon framför mig. Det var inte bra gjort av honom. Nej. Nej. Oh my days. Oh, den glidtacklingen var så viktig. Men han är fortfarande på. Får iväg ett skott men den går ut. Uff alltså. Bra. Bra. Och så skott. Nej, det träffade någon nu på ryggen. Kom igen, snälla. Sikta på mig. Kom igen, Christian. Kom igen. Ta den. Yes. Det var inte jag, men jag bryr mig inte. Jag blir bara så glad när vi leder och vinner. Kom igen nu. Vad hette han? Manolas? Någonting sånt. Bra, kom igen. 1-0 Roma. Åh, nej, nej. Åh, yes, målvakt. Yes. Den räddningen är så viktig. Nej, nej. Åh, mannen. Gå, Krille. Och så vänster. Nej, jag skulle gått fram. Varför gick jag inte fram? Åh, nej. Gå. Ut på kanten. Skott, vänd dig om. Yes. Oh, vad är det han heter? Ljajic. Ah, jag vill inte ens försöka på hans namn. I alla fall, vi tar hem den här segern. Efter det här målet i 90:e minuten. 2-0 då till Roma efter den här matchen. Jag är 83 rated. Hur länge har jag varit det? Har jag blivit det i den här episoden? Jag vet faktiskt inte. Men ja, vi snackar inte om det. Vi snackar istället om mina stats och så här. 6,6 då. Jag hjälpte till med det där sista målet i 90:e minuten. Det var, jag vet inte. Jo, jag fick en assist. Så det var ju bra. Det räknades som en assist då. Och ja, därför så kommer Roma härifrån då med 3 poäng. Hur bra som helst. Glöm inte alltså att kommentera vad ni tror är de felaktiga svaren då. I början av videon. Och ja, så kanske ni kan vara med i nästa video. Eller nästa video. Eller någon video i alla fall. Så har ni chansen att vara med. Om ni vill också ha en chans att vara med i början av videon. Ha med er fanart. Så får ni jättegärna skicka era bilder till den här e-mailen. Som kommer vara med. Som kommer vara även med under videon. Så ni kan läsa på det i beskrivningen. Det enda ni behöver göra är att bilden ska ha någonting med min kanal att göra. Och jag skickar till den e-mailen och så har ni chansen att vara med i någon av mina videos. Helst inte på Instagram för jag tycker det är mycket enklare att se era bilder på ett och samma ställe. Det blir för mycket på Instagram och ja, det är för många följare och så. Lite lättare för mig. Tyckte ni om videon så får ni jättegärna ge en like. Det hjälper kanalen, det hjälper videon och det betyder jättemycket för mig. Och det är det minsta ni kan göra. Och ja, vi får hoppas på att det finns en TV i Norge så jag kan spela in videos där också. Men fram till dess så får ni ha det så bra. Ha det gott allihopa. Ja, så kyligt där, Krille. Ta ett skott då. Åh, yes! Yes! Det blev ett mål. Det blev alltså ett mål i den här episoden. Vad kyligt mål. Så fint det är. Bredsida, strömbrullare.